fusk i våra studieförbund är mer utbrett och långt värre än befarat. Detta menar nu tre experter som nyligen skrev en artikel i DN. Fusk i studieförbunden har ökat de senaste åren och systemet är nu bortom all räddning, konstaterar experterna. Studieförbunden utnyttjas bland annat av islamister och bidragsfifflare. Och vi på Riks kommer naturligtvis att återkomma till detta inom kort, så håll utkik.